Okej, god morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det måndag 16 november och klockan är 09:26. Och ja, jag började skolan först 9:45, så det är därför jag har vaknat nu ganska mycket senare. Men ja, jag har ätit frukost och så har jag sminkat mig nu. Men ja, jag har jumpa första timmen, så därför har jag på mig jumpakläder. Här har jag en annan tröja. Men ja, och sen så här har jag, i den här påsen har jag med så här vanliga kläder som jag sen byter om till. Men ja, jag ska behöva bryffa nu för att ja, jag kommer måste typ parkera på ett annat ställe. För det kommer vara helt fullt på skolparkeringen. Så jag hinner göra det. Så att ja, vi får nu helt enkelt. Okej, så där nu är nog lite sen. Klockan 09:46, men alltså det var så skönt. För det var som ledigt hela den här raden här. Så jag kunde bara köra in som sådär. Men ja, nu så ska jag då till skolan. Okej, så nu har jag haft jumpa då, och jag kom på nu, alltså här måste man ju då ha parkerings sån där, vad heter det? Parkeringsskyltgrej. Vart är den för idag? En sån där det står hur länge hon har varit här. Har inte en sån här? Hallå? Ja, men det här funkar ju inte. Jag kan liksom inte stå här utan parkerings. Alltså nu blir det så att jag måste få in och parkera på gården. Men det är fullt där. För far där och parkera och hoppas på att folk har fått jobb. Och sen får det vara rage när de ska hem och inte ha någon parkering. För att jag kommer att ta det. Ja, jag börjar med en minut också. Nej men gud, så trevligt. Fuck my life. Ja, men vi hade futsal i alla fall och det var fucking shitkul. Och det är ju så att jag vill att typ spela fotboll igen. För jag har inte spelat fotboll på 2 år nu. Så det var faktiskt riktigt kul. Alltså jag fick riktigt sån sådär feeling för att börja spela igen. Men ja. Alltså vad f***n har någon gjort av den? Helt ärligt. Nå, i och för sig vi har ju lägenhet här. Men det är inte vi som bor här, så shit. Reservera för skolans personal, men vi säger att jag är fucking personal här då, skolpersonal på någon skola. Men alltså jag kan inte göra något annat. Vad ska jag göra? Jag kanske inte heller parkerar på skolan så att, och jag har ingen parkeringsgrej. Okej, nu får jag in på samhällslära och sen har vi mat och sådär. Yes, jag får visa outfiten sen för att ja. Och jag glömde fucking vanlig BH, så nu måste jag ha som min sport-BH här under. Nu ser det här, alltså, det går ju inte bra idag. Okej, så nu är här vid bilen igen. Vi har haft mat just. Men alltså, såklart så har jag ju glömt, alltså jag glömmer ju alltid någonting. Såklart har jag ju glömt munskydde. Men ja, vi hade då ätit och det var typ någon ris och sådär, men jag åt typ mandariner bara. För att, jag är inte hungrig efter jumpa. Ja, så nu är jag egentligen sen igen här, men jag sa till läraren att jag måste fara efter munskydd. Så ja, men nu har jag samhällslära ännu. Och sen musikal. Jag får lägga på masken också. I'm red. Sådär. Dagens outfit. Det är jag. Dagens outfit. Det är måndags vibes. Sån här byxor. Och alltså se, jag... Nu har man ju... Sportbehå. Jag vet, för jag glömde ju. Men jag kunde inte gå utan, för den är så lös nu. Så det är som... Det var, när jag gick bara, så det bara... Bång! Så för jävligt ut. Så det fick bli så här. Se så fult ut. Och sen är det här svarta som syns. Hej, hej, hej. Alltså det här är för korta. Vilka? Till henne. Så det får här tiden fram. Det växer ju ut. No, ja, men det tar för länge. Nej, det räcks inte, för jag är ju... Och ledde nu. Åh, vad snyggt. Det som blir skönt för det. Men nu har vi musikal i alla fall. Det här ser ju bättre ut. Ja. Så har det sjukt då. Nej. Och hur blir det med så här? Jag tycker det här är finast. Pop. Nej. Alltså man kan ju göra så här brukar jag göra, men när jag har glasögon så blir det alltid som typ fukt i glasögonen annars för varje gång jag andas. Så att. Men alltså det här ser ju så också, så det ser så stort på mig ut. Och det är ju det. Stort så, på mig ut. Ja men det är som, jag skulle kunna ha en mandarin här och sitta i ett bara. Jag ska låna nya chansar. Här ska jag bok. Det kan jag göra nu. Okej, bokning av chansar. Alltså jag funderar, jag skulle typ vilja börja göra det igen.
Men sen nu så ser jag att alla youtubers börjar ta bort det. Efter att Lina börjar sluta så vill alla börja sluta. Jag vet, jag verkligen. Jag hatar mina fransar så jag ska ha som inget. Men du har, hon har långa. Nej, jag har inte. Hon har det. Du har det. Eller så det är medel, men det är samma som min hårfärg. Ja, men du skulle kunna använda ögonfrans färg. Köp sånt på Kix, finns det ens. Ja. Mm. Sån där depend shit. Jo, men jag funderar slut nu efter det här. Alltså efter nyåret, nästan. Men det sa jag också förra året. Ja, hon har sagt det här typ 48 gånger. Minst på min, när det var min födelsedagsfest så sa du att du skulle slut. Sen får du köpa eller boka tid veckan efter. Men nu bokar vi här. Ja, här någon gång. För se, då har jag både på jul och nyår. Mm. Och det är ändå ganska nyår. Eller så skulle du göra det, för du har ju ändå. Här går du ännu i skolan. Jag gissar att typ här går du inte i skolan. Så du skulle kunna göra någon dag precis innan. Här kan jag göra. Typ så. Men det kommer jag att se för jul. Nej, ta 22 istället så hinner du duscha på julafton. Annars får du inte göra det. Alltså, jag måste tänka på det. Men jag tar ganska sent. 15. Skriv här. Men ja. Ska jag komma ihåg det nu? När du screenar. Ja. Okay. Läser inte ens vad jag händer. Oho. Klockan är 14:36. Ja, jag har sånglektion nu. Så att jag ska fara iväg till Smesby nu. Typiskt att jag har håret på liksom den här sidan. Och så är kameran här. Men ja, så nu så ska jag helt enkelt på det. Och sen så måste jag jättesnabbt hem. För att mamma ska till gymmet. Och det börjar någonting. Alltså typ 16:30. Något sånt där. Och jag slutar 16:30. Men det är ju nu när det är som corona och sådär, så är det ju bara ett antal platser. Och sådär, så att hon måste få typ ganska tidigt. Vi vet inte ännu riktigt, jag och Elin, vad vi ska göra ikväll. Vi ska ju göra någonting, men det får bli efter gymmet för att jag har ingen bil. Och jag måste ju få hem med den så att mamma kommer till stan. Så att, ja, jag ska hem i alla fall en sväng och sådär, men hon ska väl vara klar typ runt 6-tiden. Så att, jo, men det är det som sker med just nu. Small town boy in a bigger gate. I got addicted to a losing game. Oh, det är säkert jättemycket. Ja, okej, okay, så där, nu är jag i alla fall i stan. Och jag klockan är typ 16:45. För att mamma måste ju då lite tidigare vara i stan. Okej, okay, när jag tar bort det här nu, jag är ändå ute. Ja, men Elin sa att hon skulle bli lite sen eftersom hennes mamma hade typ just kommit hem och de skulle typ äta ännu. Så att ja, hon kommer då. Jag hoppas inte blåser för mycket. Alltså jag fattar inte. Det blåser på riktigt överallt. Från varenda håll. Så att hon skulle äta, så att hon kommer vara lite sen. Men ja, jag får väl gå runt i stan och lite och kolla och. Men vad var det jag skulle säga? Jag skulle säga någonting. Nej, vad var det jag talade om?
Nej, jag minns inte. Men ja, så att vi ska få på någon café, bestämde vi. Ja, därför åt jag nog också för jag var jättehungrig. Men jag tror att vi kanske kommer få till Espresso House eller något sådär. Men ja, så att jag ska vara där i stan medan mamma är på gymmet. Och sedan ska hon handla lite. Men jag hoppas att vi hinner ändå vara en stund. Just det jag skulle säga var att jag har typ, alltså jag har typ sträckt min ljumske. Lövar den men alltså här ovanpå typ höften. Alltså jag vet inte. Alltså så det tar så sjukt att springa nu. Och sen så dessutom så mitt bankkort jag hittar inte. Så nu fick jag bara ha någon mynt och hoppas att det räcker. Men jag borde ju inte köpa så mycket. Och jag ska ju inte köpa några kläder. Så det är nästan bara bra nu ifall jag ska gå i stan. Att jag inte har några pengar. Okej, så där nu är på H&M. Och ja, jag bara vill testa någon nyårsklänning. Och ja, jag testar den här. Men alltså, ni ser ju. Den är verkligen för liten. Men det var som på rea och sådär, men det är den. No thank you. Okej, så här ser andra ut. Men ja, jag vet inte, den är lite så konstig här. Den är inte på rätt plats riktigt. Men jag vet faktiskt inte. För jag tänker som nyårsklänning. Nu är den ju så fin bakifrån nu, men nu sitter den ju som helt bra, men ja, jag vet inte. Jag ändå funderar på något annat typiskt, men alltså den här tycker jag är skitfin. Se vad mysig. Och det är som sån här mysmaterial. Okej, så där nu sitter vi då på Espresso House. Och berätta vad du har tagit. Jag tog det som jag alltid tar, de som känner mig vet. Mud cake heter det. Ekologiskt tror jag det är. Och du har? Morot. Muffins. Eller vad? De här glasen så söta. Är de ganska så här? Jag tycker de ser jätte... Ja, fashion glas. Man måste plocka med några i väskan. Ja, oj. Jo, nej, men det ryms ju inte så jättemycket. Men ja, nice. Spring och fyll på hela tiden. Mysigt att det går så här. Okej, så där hörni, nu är jag då helt enkelt hemma. Klockan är 19:41 och ja, jag kom då hem för inte så jättelänge sen från stan. Så att ja, så jag hade skitmysigt med Elin, alltså det var riktigt. Alltså riktigt, riktigt kul. Alltså jag vill ha typ dit tillbaks nu redan. Nej men alltså vi måste verkligen vara oftare. Nej men alltså det var så kul. Men så nu tänkte jag bara visa snabbt dagens outfit. Så då har jag först haft på mig en sån här topp som kommer från Shein. Men ni ser här att jag har min sport-BH. För att såklart, ja ni ser ju här konturen. Ah, fail. Ja, för jag glömde att ta med BH. Så jag tänkte att jag kan lika gärna ha den där denan hängslorna. Ja, så det är riktigt bra för det är också som sådär i ryggen. För ni ser att ifall jag skulle ha rakt här så skulle ju som BH'n gå sådär. Och det är skitfullt så att jag vet inte vad jag skulle ha gjort annars. Men... Så den kommer då från Shein. Och sen så har jag ett par sådana byxor. De kommer från H&M. Fast de är ganska stora så därför så har jag... Det är knäppt här så det är därför det är så snett. För egentligen skulle jag behöva bälte men det har jag också glömt. Och det händer funkar ändå. Alltså det ser ganska konstigt ut ibland. Alltså det är som min magakollo är där och så går det här. Det ser ut som att typ jag är helt sned istället. Men så var inte fallet. Så ja, ifall man ska få det lite mer i mitten. Men det är som ganska svårt. Jag vet inte, så då blir det lite mer som sådär. Gå ner så här och då blir det också lite mer att det ser ut som att man har kurvor och sådär. Den här framhäver inte att jag skulle ha några kurvor överhuvudtaget. Ifall den skulle liksom vara spändare så skulle det ju som se mycket bättre ut. Men nu är det som så här. Så det ser som exakt helt rakt ut. Men ja, det är inte som huvudsaken i de här byxorna. Men ja, sen så har jag ett halsband som kommer från Kappahl och ett par hörhängen. Bara örhängen från H&M. Yes. Och så har jag haft håret så här idag. Så det var då dagens outfit. Fast det har varit ganska kallt. Så jag har haft på mig min jacka från H&M. Men ja, alltså klockan är som bara 19.
19 eller som 20 nu. Men alltså det känns som att det skulle vara som mitt i natten. Alltså när jag kom hem, eller när vi får hem, så alltså det kändes som att det var typ 12 eller nå. För man blir så trött av att det är som så mörkt hela tiden. Det är helt sjukt. Men som tur ska inte jag göra någon skolgrej nu i alla fall. Jag har en presentation kanske imorgon. Men jag tror att den, alltså den borde i stort sett vara klar. Så jag tycker nog att den får vara bra. Och sen så har jag typ någon hissegrej. Men jag känner att jag inte orkar det. Så att jag tänker typ göra imorgon på mitt hål. Så jag har hål från 11 till 14.45 då. Så att då ska jag hålla på med samhällslära. Och sen säkert lite hissa då. Så att jag tänkte helt enkelt att jag skulle redigera en video nu. Sen så skulle jag också behöva duscha. Men alltså mitt det här ljumske saken har blivit extremt dålig nu. Alltså det var riktigt dåligt att gå runt i stan. Nej, alltså till sist så kunde jag inte ens gå upp för en liten backe för att det som ansträngde så mycket. Och ni såg ju nu i trappan när jag gick hur det ser ut. Så att, det var ju inte så nice. Men så nu så ska jag helt enkelt bara redigera. Oj, nu är jag jätteoljig här. Men ja. Nu, alltså nu har jag typ randomly helt mycket energi. Klockan är 23.21. Men jo, nu har jag redigerat en video klart. Alltså gud, jag blev så taggad nu när jag håller på att lyssna på låtar. Shit, konstigt. Men jo, här har jag lagat thumbnailen också. Alltså det är synd, den där, jag lagade upp en video idag då. Den jag redigerade igår. Så det var den där då jag har varit med släkten och familjen. Men jag såg nu, eller nu när jag lägger upp den, så såg jag att den är, det är liksom sådär att den där låten är copyright. Vilket det stod att den inte skulle vara, men okej. Så att den har inga, alltså jag kan inte få pengar för den. Men jag tyckte den, alltså jag kan ju typ byta låt. Sen sådär ifall jag verkligen skulle vilja. Men det är ju som inte så stora summor jag tjänar på en video. Så att alltså jag har den hellre sådär mysig som den var. Alltså den där låten var jättemysig. Alltså jag älskar den där vloggen. Jag är typ glad, eller nöjd, riktigt nöjd med den. Så hellre har jag den så än att börja lägga dit någon random video eller musik. Så att ja, men det var ju lite synd. Men ja, nu har jag i alla fall redigerat den klart. Alltså jag har haft så sjukt i ryggen nu. Men den här, vad var det senast jag talade med er? Typ klockan 8. Och jag har ju bara suttit med det här, så jag har tagit typ 3,5 timme nu då. Ja, och jag ska som duscha ännu och sådär. Ja, och jag har tänkt att jag ska la så här lockigt hår. Alltså jag har ju lite såhär självlockigt. Men jag tänker ju sån där TikTok-lockar. För att jag kommer antagligen spela in en NAKD-video imorgon. För jag tror att den borde komma antingen imorgon eller övermorgon. Så att lockarna kommer ju hålla till det. Så att därför så tänker jag att jag gör det nu. Så yes. Så nu tar jag och går i duschen. Okej, så där hörni, nu är klockan 04. Så 4:04. Och jag har då duschat klart och sådär. Men ja, jag ska ha sån här TikTok-klockar. Eller jag kallar det i alla fall när man ska ha ett sånt där band. Just det här bandet här runt och så snurrar man runt. Men det kommer ta ett tag innan det här torkar. Ah, shit, jag vet inte om jag kommer in. Ah, det är som så sent nu. Men ja, jag ska bara ner och hämta någonting och äta och sådär. Så ska jag bara chilla lite. Jag kommer säkert få dålig sömn i natt igen. Åh, shit. Åh, nej. Jag ska behöva sova mycket mer. Alltså, jag borde ha gått i duschen tidigare. För då skulle jag kunna vänta på att det torkar då. Men, ja, man kan inte göra någonting åt det nu. Så ja. Men jag tänkte helt enkelt avsluta den här vloggen här. Som att, ja, jag ska inte göra något speciellt nu. Men ja, hoppas verkligen ni har gillat den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå! Oh.